Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att vi ska göra säsongens första skinsen bestämmer. Och denna gången så är det kategori robotar. För jag har äntligen fått 6 skins så jag kan göra denna kategorin. Jag vet att många av er har velat se denna tidigare, men här är den. Jag hoppas ni kommer gilla videon. Och innan vi hoppar in i videon, glöm inte att tumma upp, subscribe jättegärna och använd kod kebab till shoppen, hashtag ad. Och sen kolla gärna in vårt senaste poddavsnitt. Länk finns i beskrivningen. Så får ni ha det så bra så hoppar vi in i videon. Ha det fett, hej! Nu ska vi ha en riktigt rolig challenge. Som vanligt. Jag missade ju att göra en skinsen bestämmer förra helgen. Så att denna gången så är det dags för skinsen bestämmer. Jag tänker ju så här, robotskins. För det har många tjatat om och jag har äntligen fått 6 skins i robotar. Jag ska ta favorit på alla. Är detta en robot? Det är en robot. Det är en robot. Är detta en robot? Alltså det är väl en ish-robot i alla fall. Även om det är människa i så är det ju en robot på utsidan. Vad har vi mer? Det är en robot. Det är en robot. Jag har väl någon mer robot. Är detta en robot? Eller detta? Okej, vi tar favorit. Den och den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okej, 2 stycken kan gå bort. Alltså såhär, det är 100% robot. Det är en 100% robot. Det är en 100% robot. Det är en 100% robot. Så det är någon av den som inte är robot. Vilken är mest robot av de tre? Det visste du. Ni tycker han är mest robot av dem. Okej, då tar vi väck Ultimate Knight. Och så tar vi väck Black Manta. Så, här har vi 6 robotar. Alla är gjorda på metall. Vilket skin ska vara till vilken färg? Vi säger som så här. Den här har ju grönt hår. Det är gröna skins, eller hur? Det är väl legit. Grönt hår, gröna skor. Den här får vara blå för att han har blå dräkt på sig. Den här får vara epic för han har ändå röda byxor. Det är ändå så nära epic vi kan komma. Katten är grå. Vad har vi då kvar? Vi har kvar Legendary Mythic. Då har vi de här två kvar. Och eftersom detta är det snyggaste skinnet av de två, då får detta vara Mythic då. Och detta får vara Legendary. Okej? Okay. Så alltså, en repetition. Det här är grå. Gråa vapen. Gröna vapen. Blåa vapen. Epic vapen. Legendary Mythic. Där har vi dem. Och sen kör vi random på det. Och så bestämmer de vilken rarity jag ska ha. Ja, första skinnet. Det är han här. Legend, eller Epic. Epic ska användas nu. Att han har röda byxor. Jag vet inte riktigt hur det går ihop. Men det är det närmsta Epic vi kan komma. Ändå rätt coolt skin. Jag tror ändå att många inte har detta skinnet. Eller? Är det någon där ute som kan säga jag har det skinnet? Just det, jag ska ställa en fråga. Vilken rarity tror ni att jag vinner med? Kommentera det. Så kommentera antingen grå, grön, blå, lila, legendary eller mythic. Let me know. Var vill jag landa egentligen? Jag vet inte var jag vill landa. Finns det någon sån här epic ställe? Alltså finns det någon sån här var? Ja, där kommer jag få epic. Jag tänker mig, de här vapnen kan ju vara epic, eller? Men det är kanske ändå risky att landa där för en grej. Nej, jag är tvungen att landa här. Alltså en video, vet ni vad? En av mina första videos på YouTube handlade om detta skinnet. Det är många som inte vet det, men det är sant. Och jag får använda pots och icke-dödande vapen. Oj, shit, jag kommer dö. Jag är död, jag kan inte döda den ens. I cannot kill you, man. Och här är inga, nej, jag är kört. Hemliga båten finns väl inte kvar, eller? Nej, det är kört. Får jag ta upp Mythic-grejerna, alltså Surferboard och vad heter den andra? Groot. Får jag använda det på vilken färg som helst? Man kan ju inte döda med det. Ja, okej. Okay. Då är de reglerna satta i sten. Jag får ta upp Groot och den. Det är inga vapen. Så skulle det bli Mythic då så får jag ju det enda vapen man kan använda i Mythic. Det är ju den här Doom. Det är ju lite rippen då. Ja då. Nej, inte den. Oh my god, why man? Kan man göra skada med Groot? Vi säger så här, jag får inte använda Groot till att typ hugga ner andra. Jag får inte använda Groot till att göra skada. Så jag får liksom aldrig ta Groot och köra ner någon i Skybase eller något sånt. Nu kommer någon här. Jag känner väl så här rent spontant att jag vill döda den här. Alltså hur ska jag döda någon med detta vapnet? Det var lite. Okej. Okay. Ah, där kommer jag ju ta. Det är ju noob.
Nej, vad dålig jag är alltså. Ja, jag orkar inte ens. Nu kör vi här. Grova vapen. Det här gillar jag. Jag gillar faktiskt grova vapen. Katten, han är grå. Grova vapen. Vi kör igång med en kebabhouse. Eller? Så. Alltså det här med lådorna. Fan vad jag gnäller på det. Men fy fan vad tråkigt det är med lådorna. Att det inte är 100%. Jag kommer aldrig sluta gnälla på den. Alltså på riktigt. Alltså ärligt talat, vad tänkte de med detta? Det är så tråkigt att de har lagt till liksom RNG. Att det är liksom random att man ska få vapen. Oh, en pump. Den kan jag ta. Ja men alltså på riktigt, ett svetskin. Jag har en metall kvar. Men alltså dö, please man. Så, first blood. Det här är gråa vapen. Gråa vapen. Nej, det var så grymt. Försök med rakt i facet. Rakt i facet är ju RIP denna säsongen, det vet ni va. Vi sörjer denna säsongen med angående rakt i facet. Och ni vet nog varför. Det känns inte så likt. Vi alla vet att vi saknar ett visst vapen, eller? Den här bollen får jag använda, men jag får inte använda den till att göra damage, okej? Okay? RIP hunting. Vi alla sörjer, eller? Alltså, de är uppe. Jag gillar de här bollarna. Jag gillar bollar. Jag älskar bollar. Vill du ha bollarna? Jag vill ha dem. Kan jag göra en speciala här? Så, bollarna är med mig. Här har vi en. Vad fan, oj. Här, kolla nu, one shot. Där, 70 rakt facet. Och han är död. Easy peasy. Oh, vad fan är det? What the hell? Det här är något nytt. Är det en spelare? Oh, han försöker flexa. Han har precis dödat en. Så kommer jag här. The cat, det är karma. Ja, precis. Det är karma på dig. Oh shit. Det blir nästan karma på mig med. Nej, inte det vapnet. Nej, nu kommer en bil. Nej, shit. Nu är det kört. Jag har ingen heal. 70. Död. Då, den tar vi. Nice. Oh. Jag fattar inte. Vad är detta för något? Jag kom då. Ja, bananfan. Bananfan. Åh, ditt huvud åker upp ur golvet, bananfan. Han laggar ju rumpa. Så, där. Ännu mer bollar, det gillar vi. Så, vi ska kolla vad detta är för något. Vad är detta? Jäklar, vad mats. Men vad äckligt. Jag har på mig någon larver. Ja, men fy. Det är ett äckligt ljud. Eller? Det är liksom... Här är en bil. Bil versus båt. Vem vinner? Han är så låg den här killen. Han är så låg. Där har vi han. Vi måste ner innan han skjuter. Åh, jag har IQ 50 000 alltså. Han sköt ner den precis. Nej, jag är så smart. Precis. Ha? Varför ska ni svets gå på kissekatten? Jag fattar inte. Varför gå på berget? Varför ska jag gå på svetsen? Varför är det alltid jag som ska gå på folk? Åh, det är alla sista i här. Det är en extrem... God damn it. Här är folk med bra vapen. Men alla fyra är här. Alla fyra är under mig. Känner ni spännande det? Okej. Oh, där är en. Fan, jag har ingen off-heal heller. Nej, jag tycker så synd om mig. Jag går runt här med gråa vapen. Please. Den här får inte jag skada med. Får inte jag skada med denna bollen. Alltså jag är lite orolig att de ska skjuta ner mig. Alltså kolla.
Ah, ska man ta den istället? Ah, det är nog bättre att ta den. Faktiskt. Om jag inte får göra skada med den. Fall damage. Daddy one. En mot en. Ah, shit. Han har så mycket bättre pump än mig. Shit, vad mycket bättre pump han har mig. Upp med dig, kattfan. Han är låg. Fan med. Jag har så dåligt vapen så jag kan inte göra damage. Dö med dig då, Hulken. Vem använder ens ett Hulken-skin? Fan! Please, dö med dig. Det var tur. Ja, det var fan tur att jag valde de här. Oh my god. Ja, jag är död. Jag är död. Jag kommer inte kunna döda henne. Hon har för bra pump. Hon har för bra pump. Ja, det är så konstig fight alltså. Åh. Om vi litar på zonen. Alltså, va? Nej. Nej. Fan! Jag har glömt vad var detta. Det här är blåa, eller hur? Det här är blått, eftersom han har blåa kläder. Så bestämde vi detta som blå, blå, blåa skor. Var får man blåa grejer då? Okej, frenzy. Ge mig något blått. Ja, men fan, jag gillar inte detta med tunnorna, lådorna. Jag hatar det, jag verkligen hatar det. Jag hatar denna patchen, får inte 100% drop. Jag är tvungen att vara alltså. Jag får inte döda han ens. Där har vi blått. Nej, oh vilken killstil. Alltså det var kaos. Det där var kaos alltså. Jag har hittat mitt blåa vapen. Men Houston, we have a problem. Jag blir killstilad. Vad är detta för sköld? What the hell, vad är detta? Så nu drar vi. Nu kör vi på annan. Men alltså vad han, det är han controller. Eller hur? Ja, lätt. Lätt. Ja, lätt alltså. Ja, tack och lov. Åh, en blå combat. Det är precis vad jag ville ha. Så nice. Nu kör vi. Nu är det no mercy. Jag vill inte döda dig, Redhead. Jag har typ inte match, jag har typ inte heals. Jag har typ ingenting för detta. Jag har ingenting för att döda dig, Redhead. Jag ska inte teama med dig. Du har gjort ditt misstag. Jag har så dåliga vapen så jag kan typ inte ens döda han. Åh. Döda varandra, please. Var är Red Dead? Nej. No. Nej, nej, ett! Han har ett HP! Ett! Nu kör vi här, gröna vapen. Grönt hår, gröna vapen. Jag behöver hitta något grönt. Jag behöver gå för någonting grönt ASAP. Alltså landa på typ en grön pump. Ja, där var en grå. Grön, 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 grön. Ja, tack. Jag kommer gå för dem nu. Hur mycket mats har den här killen då? Sex minis. Nu kör vi här. Är han i busken eller vad är han?
Åh, han är så lasad. Där har vi han. Så nice. Let's go alltså. Let's go. Vad har vi här då? Groot. Vill jag typ Groot? Visst, jag får typ Groot. Det får jag. Det var en deal. Så. Nice, nice, nice. Mycket mats. Groot, sköld. Nu kör vi. Där ja. Så ja, gosse. Ja, det här är inget svett i alla fall. Hejdå. Nice. Det var inget svett i alla fall. Fan. Oh. Oh. Han är så låg. Han är så låg, han där nere. Åh, det är vi tre. Det är sista här. Nej. Ja, du skämtar. Du skämtar att han kommer igenom. Det var länge sedan vi bestämde, men var detta Mythic? Jag vill minnas att detta var Mythic. Ja, jag får inte döda han. Jag får inte döda han. Jag låter det vara. Jag låter det vara. Jag får inte döda dig. Annars hade jag gjort det, tro mig. Han får heller inte döda. Vi bara skjuter på han lite. Nej. Så nej. Jag råkar ju också veta att detta är Mythic eller Legendary. Finns den hemliga båten kvar? Är det någon som vet det? Eller var hittar jag Legendary? Finns det något ställe jag bara liksom kan droppa ner direkt och få Legendary? Nej, det finns inte. Finns det något annat ställe där det finns liksom där det är liksom 100% drop loot? Alltså nu har jag skitit i det blå skåpet. Hur ska jag hitta Legendary här? Drop, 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 drop. Massa why? What the hell? What the hell? What the fuck? What the fuck? Ja, alltså... Ja, vissa är ju schyssta. Han bara gick förbi mig. Jag gillar han. Ah, jag skojar. Vissa är inte schyssta. Ja, men sluta gå efter mig. Ja, men sluta gå efter mig. Jag vet inte om han vill döda mig eller bara nådde på mig. Jag kan skjuta mig. Ja, det är han. Kom igen nu, fight. Fight, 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 fight. Men alltså, han försöker ju döda mig. Git. Oh. Ja, rätt in till nästa problem. Och det ena till land alltså. Utsväng, utsväng. Åh! Oh. Oh god. Ja, nu går vi upp här till nästa problem. Där har vi nästa problem. Alltså vad är det som händer? Och hittar jag legendary vapen? På riktigt? Jag börjar fan gråta. Spicy fish, det låter bra. Ja, det är en sån här chilifisk. Nice. Låt mig vara nu, för fan. Oh. Oh my god, tack. Jag vill slita. Det här är så sjukt alltså. Då lever jag. Oh, nice. Okej, vi tar den. Äntligen. Där har vi den. Oh, här är ett nytt hopp. Please. Please legendary här då. Så jag kan vinna detta. Helst en pump. Gör så. Så att vi inte ska bli dödade. Oh. Nej. Den kan man väl inte ens ta upp. Nej, vi skiter den. Den är totalt värdelös. Vi tar den. Nu är vi här i slutet. 50. Oh, han ser svettig ut. Mamma mia, pizzeria. En mot en. Han ser väl inte mig där, nej. En mot en. Oh, jag måste ladda. Ladda, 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 ladda. Fan, vad är det? Jag kan inte ens bygga.
Han är big. Han har så bra pump. Jag är rädd. Jag är rädd. Ja. Fan. Alltså visst, borde jag försöka vinna på Valdem eller Healoff. Det har tagit mig många försök. Hej då. Alltså jag vinner på Healoff. Jag är rädd att han kan skjuta ner mig aslätt, eller? Fan är han? Ja, tack! Äntligen! Oh my god, alltså att jag vinner detta gamet av alla. Oh shit, vad lång tid detta tog. Men äntligen, YouTube, Twitch, robotarna bestämmer vilken rarity jag får använda på mina vapen. Första i season 4, det var ni som tog legendary som hade rätt. Det var sjukt, jag fattar inte hur jag kunde klara detta. Men det gick på något sätt. Oh, GGVP alltså.